Ja, hjärtligt välkomna hit till sosse.tv och julkalendern 2011. Vi sitter här och öppnar lite roliga julklappar och nu har vi kommit till en dag då vi ska ge ut en speciell julklapp också, Nisse, va? Ja. Det är Nisse som sitter vid min sida här. Och så var Rolf, såklart. Och dagens julklapp, var det Kalle Bildt som skulle få en julklapp? Ja, det tyckte han var värd en julklapp också. Men han har ju så mycket med Lundin Oil att göra, så hur kan vi ge honom en julklapp? Men han kanske behövde ha något annat än olja. Lite renare kanske? Lite ren energi. Ja. Vad hade du tänkt dig för julklapp till honom? Han behöver en bil som går på något annat än på olja. En elbil kanske? Jag tänkte ge honom en elbil, en tillhörande så att han kan ladda upp den under natten. Festligt! Han får en kontakt och en elbil så han kan ladda upp den under natten när han ligger och vilar, den käre gode Kalle Bildt. God jul önskar vi från sosse.tv. Det var bra, Nisse.